ljusar tonn och kynner skrik. Gudun kyrkir i att frälsa bet och på lätt så tante te. Nej, han dom och hög som drar och kärs där nytt en tukker lyst. Låg och se och besåk och hungers i på lätt sätt tante te. La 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 vi helst här sötsökt. Kyrkis gudis och den där kynne med kohon jag dig. Thank you.